handlar väl igen nu då? Jag är hundar, så att jag vet inte. Jag fick ett sms förut. Ja. Om du ger mig, i högra fickan ligger min telefon. Nu finns du med på film. Yay. Säg något. Varför? Var är Jenny då? Emilia, nu är du på film. Jag skulle först och främst vilja tacka er för att vi har fått tacka för att vara med er. Det är jättehärligt. Vi kommer att utspringa nu. De som springer ut först är vårt omsorgsprogrammet. Jag ser på det. Det är fritidsprogrammet. De springer ut 13.00, alltså 2 minuter. Och sen så har vi 10 över springet i sten. Nej, vad gulligt! Vad säger på den andra? VP. Oh, det där är väl hård. Jag får nu ge dig en brons. Kolla! Mamma, du får bara mitt skit och jag. Dina mugg. Ja, i hockey. Spelar du upp i laget? AIK är det. Djurgården. Nej, men fan är det. Alltså, nu blir det din bästa kompis. Ja, vi är så. Nu har han hittat en ny idol. Men det är ni skylt på mig till mig. Det är en bra plats.
det är Stena nu igen. Ja, det är Stena. Du är man kan pussla. Jag tror hon kan läsa själv. Nej. Vi visste att du skulle klara det och vi kämpade verkligen. Där får du resa av oss. Jag kan ha det. Ja. Yes. Fan, du behöver inte. Du kan ju hoppa. Med uppe, eller vad? Du kan ju göra ett hiss. Kolla, Edda, kom. Jag kan följa med och passa. Alla kan hålla med. Jag har ju fått en liten bok. Nej, jag vill inte. Då åker vi. Yes, har du bokat? Nej, ska jag. Emilia ska jag också. Det ska jag betala. Ja, för jag har en kompis. Hur många kommer vara? Fyra. Då väljer Emilia. Nej, jag vill inte ha din kaka. Emilia fick åka till den här. Vad är det här? Det är en väska. Från Jonas med väldigt märke. Det är ramar. Nej. Du visste. Nej, det är skål. Det är ett skål. Ett minnes skål. Vad ska jag vinna så? Jag vet inte. Mina väggar är ju fan dåliga. Jag minns det. Får du ställa upp? Nej, jag vet inte. Hon får säkerhetsbiljetterna. Hon får säkerhetsbiljetterna. Så var det klart. Ja, fullt. Ja, tack! Ja, den var fin. Den var jättefin. Vad är det? Jo, det är god. Nu ska jag organisera.